Jag skulle ha berättat allt. Mamma älskar sådana här historier. Det är inte så farligt när man tänker efter. Det kunde ha varit värre. Tänk bara hur hemskt det slutade för den där killen som fick åka ända till Boston bara för att få en ny njure. Han blev berömd och kom i varenda tidning, men dog ändå. Och tänk på Laika, den där rymdhunden. Henne stoppar de in i en Sputnik och skickar upp i rymden. För att ta reda på hur hon mådde skruvar de fast trådar till hjärnan och hjärtat. Jag tror inte hon mådde något vidare. I 5 månader fick hon snurra runt där uppe, tills massiken tog slut. Hon svalt ihjäl. Det är viktigt att ha sånt att jämföra med.